Ja, vi måste ju leka, men då behöver vi hjälp. Jag kan hjälpa er! Jag är här idag för att hjälpa er med att leka lek. Ja. Och då är det så att vi ska springa med de här äggen, eller? Precis! Ja. Du har helt rätt, exakt så ska vi göra. Ja. Vad börjar vi då? Ha det så bra! Hej då!